32-35. Är trianglarna likformiga, kongruenta eller inte? Motivera. Okej, ska vi se här. Den här är A. Den här sidan är lika lång som den där sidan. Den här vinkeln är lika stor som den där vinkeln. Den är lika. Men den här sidan, de delar ju. Ja. Det betyder att de är lika långa, bägge två. Så kan jag göra så här. Kan jag göra så här. Det vill säga att de delar samma linje. Det vill säga sidan, vinkel, sida. Då är det, har vi sida, vinkel, sida. Då trianglarna är kongruenta. Kom ihåg att en triangel som är kongruent är automatiskt liksidig, men inte alla liksidiga är kongruenta. Samma sak som i bin då. Som ni ser nu, de är lika långa, är lika stora. Alla, de är lika stora, de är lika stora, lika stora. Alla vinklar, men inte sidorna. Men vi har ingenting som säger VVV igen. Jag repeterar igen. Därför är det många elever som tror det. Så det här är likformiga. Trianglarna är likformiga. De är inte kongruenta. I C då, så har vi 60 där och vi har också 60. Där 60 och den säger att de är lika långa. Men vi har 64 på ena sidan och 54 på ena sidan. Kan vi lösa den så att vi har 180 grader minus 124 grader. Så har vi 6 och den blir 7, 56. Och det här är square av 56 grader. Det vill säga att de är inte lika. Då är det trianglarna är varken det ska vara varken likformiga eller kongruent.